gänget och välkomna till en ny vlogg. Alltså jag ska inte sitta och prata länge. Nu bara, du pratar hela tiden. Nej, men välkomna till en ny vlogg. Det var ett tag sedan, så säger jag också alltid. Jag får inte i rullningen på detta med YouTube. Alltså det kommer ett YouTube-klipp lite då och då. Och varenda gång det kommer ett så är jag lika glad att vara tillbaka. Och jag hoppas att ni också är glada att jag är tillbaka. Alltså ibland så vet jag faktiskt inte vad det jag babblar om. Jag börjar bara prata. Det känns som att jag vill säga så mycket under så kort tid. Jag kan bli typ stressad. Jag använder solskyddsfaktor varenda dag. Det är det jag typ har velat sagt några gånger nu. Och jag har använt Luminous i cirka 3 veckor nu. Och där ringde alltså Jonas och bad mig komma här och hämta Love. Det är det här jag menar. Alltså hur ska jag ha tiden att sätta mig här och jobba och prata lite med er när jag har en sambo som inte ens handlar så själv. Jag får gå och hämta Lilleman och vi får prata lite mer om en liten stund igen. Puss. Okej, då var man tillbaka här hörni. Det här kan jag ju ta ut. Sen jag satt här sist så har jag varit ute och lekt med Love. Varit ute och ätit med Love, varit hemma. Det är totalt kaos här. Jag håller på och packar för i morgon så åker jag, Love och Jonas. Plus. Alltså, plus Lukas, Kalle och Sam till Kolmården. Egentligen skulle jag, Jonas och Love åka på fredag tillsammans med Nanna och hennes familj. Vi ska åka dit då också, men JLC ska göra någonting imorgon på Kolmården. Och då sa vi att då kan vi lika gärna åka allihopa. För det är onödigt för Jonas åker dit och sen tillbaka. Så det ska vi göra imorgon och vi åker jättetidigt imorgon bitti. Så att det blir att packa ikväll och det är verkligen stökigt här hemma. Så här ser det ut. Summa kardemumma med det jag pratade om förut. Det är ju många som frågar mig om mina pigmentfläckar. Och det jag vill komma till är att det, då är ju detta väldigt passande. Att jag kör med Nivea. Så Nivea har alltså en produktserie som heter Nivea Luminous Anti Dark Spot. Och det är en produktserie som ska minska dina pigmentfläckar. Och jag, som jag nämnde tidigare, jag har använt detta i cirka 3 veckor nu. Och jag märker redan skillnad. Och jag vill säga att jag märker skillnad. Det är inte så att på något sätt att de har försvunnit. Utan det känns typ som att allting bara blir mer jämnt i ansiktet. Nu är ju solen ute och jag får väldigt lätt färg. Men då använder jag ju, de har ju då alltså ett solskyddsfaktor i denna serie som jag använder dagligen. Jag tror faktiskt jag har den här så jag kan visa er. Så ser den ut och den här använder jag varenda dag. Och så fort solen är ute så använder inte jag så jättemycket smink. Så då använder jag egentligen bara den här. Och det är ju alltså solskyddsfaktor 50 på den. Och det är någonting som också är väldigt viktigt att prata om. Att det är så här, använd 50 i ansiktet. Tro mig, du kommer få färg ändå. Många vill ha färg i ansiktet. Och det vill jag också. Men det är inte värt det att få pigmentfläckar. Så i min handväska har jag alltså alltid den här med mig för att kunna bättra på under dagen. Inklusive att jag har med mig deras lilla deo-stick. Den här är superbra. Men den här är superbra för Love och det är liksom så här. Spray på barnen är superbra och kräm, alltså allt. Man hittar det som man själv tycker är bra. Men den här är bara lätt att bara rulla på i ansiktet, på kinderna, på näsan, händer, axlar. Men jag använder, alltså den här har, jag har faktiskt en stående på förskolan också som de använder. Så den här är verkligen tipset till er som har barn och till dig som inte har barn. Att den här är faktiskt väldigt, väldigt smidig att använda. Jag tycker ni ska gå in och läsa lite om, är det så att du har pigmentfläckar, så gå in och läs. Alltså jag kan göra länkar ner i beskrivningen, du kan gå in och läsa om varje produkt. Men jag vill verkligen tipsa er och jag kommer ju återkomma till er såklart om jag har, alltså vad för skillnad jag har märkt på 8 veckor. För det ska ju vara synbar skillnad efter 8 veckor och jag är inne på min 3:e vecka nu. Och redan nu
Alltså efter att ha gått halva tiden så ska det synas. Och det gör det faktiskt. Jag hade som sagt en prick här. Nu kollar jag i min bild här. Men jag har alltså en prick här. Det syns lite dåligt ibland. Men den känns faktiskt som att den nästan har liksom börjat lägga sig lite. Så ja, det var det hörni. Jag behöver verkligen packa. Så vi ses i morgon hörni. Tack för att ni lyssnade på detta med mina pigmentfläckar. Jag lovar att det inte är sista gången jag kommer prata om detta. För att det är faktiskt alltså bra att prata om. Men också typ coacha er. För att ni är många som frågar mig vad jag gjorde med mina pigmentfläckar. Och vad jag gör för dem. Och hur man förebygger. Och så är det med Niveas produktserie Luminous Anti Dark Spot. Kom ihåg vart ni hörde det. Hos mig. Hej. Är det du? Ja. Jag blir som du lite där med jag är mamma. Var är min macka? Du har ätit upp den. Mamma. Ja. Jag menar som du lägger där med jag. Mamma. Du ska snart stanna. Men jag vill inte stanna. Vill du inte stanna? Ska du fortsätta åka om mamma och pappa stannar? Störst fluff på pinnen och den måste hållas kvar på pinnen. Ja, jag börjar nu då. Ja, gör det. Nej men, nej, eller, gör man inte så? Grym är du. Men vad fan, kolla. Så, nu är det min tur. Vad är så med det? Skål, kolla vad gott. Nu är det bara att smaka. Du slipar bara pinnen. Du kommer det. Nu är det ja, lite. Ja. Ta ut pinnen får vi se hur stor den har blivit. Nej, kolla, det kommer. Ja, den var god. Hur mycket ska du ha för den? Du har 20. Är det så här man gör? Eller? Ja, det kollar. Det går jättebra ju. Åh gud, vad gott det är. Nu jäklar! Kolla, Lobe. Oj. Ska jag ta det? Ja, så. Oj, kolla! Ja, du tar ju runt nätet där va? Det gör va? Du slår längst ut så tror jag. Ja. Så nej, ja. Fel. Kolla, det fastnar där. Såja! Kolla! Titta! Du är anställd direkt. Titta nu med! Reach out of your bed. Come out ahead. Don't dwell within. Det blev. Ja. Oj. Så! Titta nu snackar vi! Ska vi ta en sked och äta den här nu då? Men jag har mycket. Är du skropa till då? Men jag tror att det räcker. Oj! Så! Nej, var det? Jag vill ha så här mycket. Jag vill inte så mycket. Jag vill ha mer. Du får ta en till. Och sen är det sista, okej? Okay. Där ja. Och nej, Melomi. Ja, nu. Okay. Okay. Sorry alltså. Blanda på bara. Mm. Kolla! Du kanske kan få lite stressel. Jag vill platta. Du platta. Kolla vad. Är det bra? Vilken barnens dröm. Mm. Jag kan lägga den. Ja, lägg den där. Där. Nej. Snyggt. Tack. Jättebra. Ska vi ta den? Helt rätt. Och här är lite strössel. Du ställer det här då. Vilken vill du ha? Regnbågsströssel eller brun? Och såklart. Så. Och så sista.
Så. Nu vill sitta. Så, och så lägger vi tillbaka skedda. Den kan du ha här. Kan du äta den? Smart, va? Ska du gå ut och visa mamma? Ja, ja, ska man göra så här. En röd. Du måste kolla så här. Har du haft det roligt på Kolmården? Nej! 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 Bamse? Ja. Var det roligt på Kolmården? Ja. Ja, ah, vad kul att du ska följa med oss hem. Ska du bo hos oss nu? Ja. Ja, ah, gud vad kul. Vad gillar du? Nej! Var det du? Jag trodde det var Bamse. Vad är din favoriträtt, Bamse? Blå. Det, är det din favoritfärg? Blå. Ja, ah, vad gillar du? Och gul. Ja, ah, blå och gul. Ja, ah, men det ser jag ju. Men gillar du att... Vad gillar du? Vem var det jag såg här bakom? Mjöl. Bamse, vad gillar du att äta? Gillar du honung? Ja. Ja, ah, blir du stor och stark av det? Ja. Ja, ah, jag förstår. Igen. Hej Bamse. Hej. Hur mår du? Bra. Ja. Hur gammal? Igen. Okej. Okay. Hej Bamse. Hej. Hur gammal är du? 10. Är du 3 år? Ja. Vad är farmor då? 2. Är hon uppe på berget i sitt hus? Ja. Åh, vad kul. Jag är så glad att jag får träffa dig, Bamse. Igen. Igen. Ja. Hej, Bamse. Ska du följa med oss och sova på hotell? Ja. Ja, i Linköping. Ja. Ska vi åka dit nu? Nej. Igen. Igen. Kolla, har du sett där inne då? Bakom dig? Nej, jag la den, det var det. Så. Kolla, Love. Oj. Ska pappa plocka åt dig? Vart är vi alltså? Jag är faktiskt om björnar. Tycker du om björnar? Nej, rädd. Är du rädd för björnar? Ja. Åh nej. Kolla. Det var fint ju. Åh gud. Nu har vi landat på Kolmårdens vildmarkshotell. Och jag säger bara, alltså 10 av 10 får det. Ja, vi har varit här i en halvtimme och känner redan att det här hotellet är så bra för Love. De ska ha pyssel.
hörna om en stund. Då det var så jag gick in och det är ett stort rum med massa pyssel. Och sen vid 19 tror jag det var så är det barndisco. Så då var så här, kommer man DJ och så är det ett, alltså, riktigt bra uppstyrt disco för barnen. Och han kommer älska det. Så det är så här, det är gud vilket mysigt hotell för barnen. Så jag kommer nog avsluta denna vloggen här nu. Okej, det jag ska säga var att nu är det alltså 100% bara familjen. Oj, fint hus. Och där hörni dog min kamera såklart. Så det betyder nog faktiskt att det är dags att avsluta denna vlogg. Jag vill bara tacka för att ni tittade. Ta hand om er hy, ta hand om er hud, ta hand om er själva. Det är viktigt. Det är bara tre på länkarna i beskrivningen för att komma till alla produkter jag har pratat om. Jag vill verkligen genuint tipsa om dessa produkter. Och jag vill verkligen, verkligen alltså tipsa med, alltså från mitt hjärta, att det är viktigt att smörja in sig hörni. Det är superviktigt. Så puss och kram och vi ses nästa vecka förhoppningsvis. Hejdå!